그래? Det var en gång tre bockar som skulle gå till Säters och göra sig feta. Och alla tre hette de bocken Bruse. På vägen var en bro över en fors som de måste över. Och under bron bodde ett stort fullt troll med ögon som tallrikar och näsa så lång som ett räfskaft. Som trampar på min bro. Och det är den minsta bocken Bruse. Jag ska till Säters och göra mig fet. Nu kommer jag att ta dig. Åh nej, ta inte mig. Vänta lite så kommer den mellersta bocken Bruse. Han är mycket större. Okej, låt gå. Som trampar på min bro. Åh, det är den mellersta bocken Bruse. Jag ska till Säters och göra mig fet. Nu kommer jag att ta dig. Åh nej, ta inte mig. Vänta lite, så kommer den stora bocken Bruse. Han är mycket större. Okej, låt gå. Som trampar på min bro. Det är den stora bocken Bruse. Nu kommer jag att ta dig. Ja, kom du bara. Jag har två spjut. Med dem ska jag stinga dina ögon ut. Jag har två stora kullerstenar. De ska jag krossa både märgen och benen. Så gick bockarna till Säters. Där blev de så feta att de nästan inte orkade gå hem igen. Och har inte fettet gått av dem, så är det ännu. Och snipp, snapp, snut. Här är sagan slut. Guldlock och de tre björnarna. Det var en gång tre björnar som bodde i en stuga i skogen. Det var stora pappabjörn, det var mellanstora mammabjörn och det var lilla björn. Varje morgon kokade mammabjörn en stor gryta gröt till frukost. Hon hällde upp gröten i en stor skål till pappabjörn, en mellanstor skål till mammabjörn och en liten skål till lilla björn. Sedan gick björnarna ut en liten runda i skogen för att gröten skulle svalna. Åh, jag vill ta med något! Det behövs inte. Vi går bara en kort promenad. Kom du ihåg att slå på larmet? Ja, självklart! Sluta tjata! En morgon kom det en liten flicka som hette Guldlock och gick genom skogen. Plötsligt fick hon se björnarnas hus. Jag undrar vem det är som bor här ute i skogen. Hallå, är det någon hemma? Det är ingen hemma. Ja, jag är så fräck. Jag går in bara. Hallå?
Nu blir det bra att sitta ner och slappna av lite. Denna stolen är för hård för mig. Denna stolen är för mjuk för mig. Denna stolen var perfekt. Va? Oj! Hoppsan! Jag gjorde sönder den. Whatever. Det luktar gott här. Det är gröt på bordet. Den var alldeles för varm. Den var alldeles för kall. Denna var perfekt. Nu ska jag titta runt i huset lite. Jag är så fräck. Nu blir det bra att lägga sig ner lite. Denna sängen var alldeles för hård. Denna sängen var alldeles för mjuk. Denna sängen var perfekt. Det är någon som har suttit i min stol. Nej, det är någon som har suttit i min stol också. Det är någon som har suttit i min stol också och gjort sönder den. Det är någon som har smakat på min gröt. Nej. Det är någon som har smakat på min gröt också. Det är någon som har smakat på min gröt också och ätit upp den. Det är någon som har legat i min säng. Nej. Det är någon som har legat i min säng också. Det är någon som har legat i min säng också och som ligger där än. Wait, låt mig se. Nej. Tror ni att det är farligt? Rör inte vid det, rör inte vid det. Pappa, tror du vi kan äta den? Ja, den ser välsmakande ut. Guldlock sprang hem till sin mamma och kom aldrig mera tillbaka till björnarnas hus. Snipp, snapp, snut, så var sagan slut. Det var en gång tre troll som skulle gå till Säters och göra sig feta, och alla tre hette de trollen Trampa. På vägen var en bro över en fors som de måste över, men under bron bodde en stor full bock med ögon som tallrikar och näsa så lång som ett räfskaft. Vem är det som trampar på min bro? Det är det minsta trollet Trampa. Jag ska till Säters och göra mig fet. Nu kommer jag att ta dig. Åh nej, ta inte mig. Jag är så liten. Vänta lite, så kommer det mellersta trollet Trampa. Hon är mycket större. Okej, låt gå. Som trampar på min bro. Åh, det är det mellersta trollet Trampa. Jag ska till Säters och göra mig fet. Nu kommer jag att ta dig. Nej, lägg av nu. Nu måste du skärpa dig, lilla lurabock. Vänta lite, så kommer det stora trollet Trampa. Han är mycket större. Okej, låt gå.
Vem är det som trampar på min bro? Det är det stora trollet Trampa. Nu kommer jag att ta dig. Ja, kom du bara. Jag har en kämpafis. Den luktar som en gris. Jag har två stora. Så gick trollen till Säters. Där blev de så feta att de nästan inte orkade gå hem igen. Snipp, snapp, snut. Här är sagans slut. Mm.